Maria Schnander, matchens lirare. Grattis, hur känns det? Det känns jättebra. Jätteskönt med en 3-0-vinst. Mm. Vad tänkte ni innan matchen? Vad tänkte ni om Hylte Halmstad? Vi har haft en ganska tuff vecka själva, så att vi visste inte riktigt vilket lag de skulle ställa upp med heller. Och de har duktiga spelare, så att vi var beredda på en tuff match. Du har inte spelat första sexan från start i år, någonting eller? Nej, det var första matchen. Hur känns det? Ja, det var jätteroligt. Jätteskönt. Och hur kommer det sig? Har ni sjukdomar eller skadorna? Har de påverkat någonting? Vi har haft mycket sjukdomar nu i veckan. Och ja, en tjej som är lite halvskadad och en tjej som inte kunde vara med och spela idag. Så att vi har väl lite manfall kan man väl säga. Men det löser man sig. Men inför framtiden och inför kommande matcher, hur känns det? Det känns bra tycker jag. Det känns stabilt. Ja. Härligt, lycka till!